2016 var ett omskakande år för Melker Körling och det investmentbolag som bär hans namn. Nu ska han lämna över sitt imperium till sina döttrar, tidigare än någon trott. Jon Åsberg, om vi tittar på det som hände under 2016 och situationen som är idag, hur ser den då ut? Alltså, man kan väl säga att det som har förändrats det var ju att Melker Körling blev sjuk. Av hälsoskäl tvingas han nu lämna alla sina bolag. Och han har ju varit enormt engagerad i sina bolag. Så att det är ett väldigt stort avbräck. Och då har man jobbat väldigt hårt där under hösten med att försöka hitta en lösning för hur man ska kunna lämna över makten över hans företagsgrupp till döttrarna Sofia och Märta. Och vad är det då som har gjort Melker Körling till den han är idag och det här imperiet som han faktiskt har skapat? Jag skulle påstå att Melker Körling är fullständigt unik i svensk näringsliv. Han började som vd på 1980-talet för Securitas. Och tillsammans med Gustav Douglas så byggde han upp Securitas till en världsomspännande koncern. Och ur Securitas knoppades också Assa Abloy och Loomis. Så det är tre av de bolag som idag finns på Stockholmsbörsens storbolagslista som han har haft ett avgörande inflytande över och varit med att bygga upp, kan man säga. Sen har han också byggt upp vid sidan av det här sin egen företagsgrupp med holdingbolaget MSAB och sen då Hexagon framför allt, som är det stora innehavet. Hexpool, Århus och kanske något bolag till. Så att han har tillsammans i de här bolagen värda ungefär 500 miljarder kronor. Han har varit enormt inflytelserik i den här processen, kan man säga. Och nu ska man då göra det här maktskiftet. Och vi börjar med döttrarna. Vilka är de? De heter då Sofia Högberg, Körling Högberg, och så är det Märta Körling Andrén. De är 40 nästan, är Sofia, och Märta är 33-34. Och de har ju då hållit en väldigt låg profil. Melker Körling har skött bolaget själv i allt väsentligt. De har suttit i styrelsen i MSAB några år, ganska många år för Sofia, 10 år nu. Men i övrigt så har de egentligen hållit sig ganska långt borta från sfären. Så det här har varit väldigt mycket Melkers egen show. Och det gör ju att det är många frågetecken kring nu att döttrarna ska ta över. Och vilka poster får de? De går in som båda sitter redan i MSAB:s styrelse, holdingbolagets styrelse. Så går de in båda två också i Hexagons styrelse. Hexagon är ett mätteknikbolag och det är den stora juvelen i Schörlingkronan, så att säga. Det är ungefär det är drygt halva substansvärdet i MSAB kom i Hexagon helt enkelt. Så det är väldigt viktigt och där går de då in i styrelsen båda två och Sofia tar rollen som vice ordförande. Men man bygger ändå ett lag som ska liksom få det här att funka. Vi har hört till exempel Mikael Ekdahl som ska ha en väldigt stöttande roll. Vem är han? Han är en advokat. Han har varit i decennier rådgivare till familjen Körling. Och han sitter i styrelsen för MSAB. Han är nu också tillförordnad vd i väntan på att Gun Nilsson ska ta över här senare i vår. Om vi då tar henne, Gun Nilsson, vem är hon? Man kan säga att hon har en bakgrund i EQT-sfären, Wallenberg-sfären egentligen, och varit CFO i flera bolag där. Så hon är väldigt rutinerad, har en finanschefsbakgrund. Vi har också Apple-chefen John Brandon, Carl-Henrik Svanberg, Stefan Persson. Berätta mer. Hur kommer det här laget se ut? Det här är ju en väldigt tung styrelse som du räknar upp nu. Carl-Henrik Svanberg har ju varit med i den Melker Körlings inre krets i väldigt lång tid. Han går nu in i styrelsen också. Jag tycker Stefan Persson ska man nämna här. Det är alltså H&M:s huvudägare. Han har gjort tydligen dragit, efter vad jag hör, har han dragit ett enormt tungt lass i att fixa till den här generationsväxlingen nu. Så att man kan säga så här, det är ett väldigt starkt laguppställning som de har i sin nya styrelse. Men också Hans Westberg sparkade Ericsson-vdn. Just det, som går in i Hexagons styrelse. Och det var en liten överraskning. Hexagon får ju också en väldigt stark styrelse. Men 2016 var ju inte ett omskakande år bara för att de här hälsoproblemen uppstod när han sa att han skulle avgå, Melker Körling, utan det var också det att Hexagons vd Ola Rolén blivit anklagad för insiderhandel. Vad hände där egentligen? Ja, det som händer är väl att Melker Körling har uttryckt sitt förtroende för Ola Rolén och de har sagt att han kommer sitta kvar även om han åtalas.
Sen om man blir fälld, då får man väl ta ställning till det då. Men så de har verkligen, han har Merker Schörlings fulla stöd, ingen snack om den saken. Och om man då får spekulera lite, det har talats om annars att Hans Westberg skulle kunna ta över Ola, efter Ola Rolén. Är det någonting som du tror på? Ja, vi får se. Jag tror man ska vänta. Jag tror att Ola Rolén är väldigt viktig för Hexagon. Jag tror att han gärna vill vara kvar. Jag tror att han gärna vill ha honom kvar. Och om inte det här åtalet då sätter käppar i vägen eller att han skulle bli fälld, då tror jag att han får vara kvar också. Mm. Hur tror du då att det här maktskiftet kommer att gå? Ja, det är ju den stora, det är ju 10 000 kronorsfrågan och det är ju jätteintressant. Men man kan ju säga så här, det finns ju några saker som talar för att det kommer gå ganska bra. Det första är att både Sofia och Märta Schörling har ju suttit nu flera år i MSABs styrelse, så de är ändå ganska involverade i sfären och vet, och de talar tydligen mycket hemma i familjen om bolagen och så där. Så att de vet vad som pågår, de är inte helt luftlandsatta det här, utan de har haft gott om tid att läsa in sig. Det är det ena. Sen har de, som vi har pratat om, en väldigt starkt stöd. Det är enormt mycket erfarenhet, både Hexagons styrelse och MSABs styrelse, som de kan luta sig mot, och det kommer man kunna göra under många år framöver. Det tredje som faktiskt talar för dem, det är att om man tittar historiskt på familjeföretag, så brukar de gå väldigt bra. Det är bara familjeföretag av 6 ungefär som går vidare till andra generationen. Men de som väl går vidare till andra generationen, de brukar klara sig ganska bra. Och det är också så, om man tittar på börsen, så brukar familjebolag avkasta väsentligt mer än institutions- eller ägarlösa bolag, kan man säga. Så att, och det talar ju för att MSAB och Hexagon och alla de här bolagen även fortsatt kommer att vara en bra investering. Väldigt optimistiskt låter det som. Finns det någonting som ändå skulle kunna sätta käppar i hjulet då, som du det finns nämna? Det säkert. Det finns massor med saker, men jag tycker givet man vet inte vad som händer med åtalet mot Ola Rolén. Man vet aldrig vad som händer med världskonjunktur. Man vet inte vad som händer med Donald Trump och så vidare. Det finns säkert massor med saker. Men givet förutsättningarna, så tycker jag ändå att de verkar ha gjort ett väldigt bra jobb för att staga upp koncernen och underlätta det här generationsskiftet. Tack så mycket, Jon Åsberg. Tack så mycket.